Hejsan, hejsan. Mikael Ågman heter jag. Jag är en hängiven fiskare efter stilla vatten. Där det finns stora fiskar, framförallt regnbåge men även öring och så. Och jag är medlem i en klubb som heter Gråbo Sportfiskeklubb och vi har sedan många år bedrivit ett fiske efter fin fisk som man har lärt sig ett och annat av. Och en fluga som har varit med där och som är min arbetshäst ska jag göra idag. Det är en flixlända. Den här flixländan, den är ju då en insektsgrupp som är tvåårig. Så den kläcks och det finns alltid liksom nymfer i sjön, ettåringar och tvååringar. Så fisken har alltid det här att jaga. Men den är väldigt aktiv insekt, den simmar väldigt mycket när den är i rörelse och den är duktig på att gömma sig in i sjögräs och liknande. Så har man en vegetationsrik sjö med rent vatten så kan man ganska vara säker på att det finns de här små sländorna. Man ser dem när de flyger över vattnet, de är blåa och de är gröna. Men under vattnet så är de oftast välkamouflerade. De kan vara lite oliv, de kan vara lite bruna, de kan vara sandfärgade och sådana saker. Jag brukar ofta använda oliv, det brukar fungera bra. Det är jättebra på öring och jag har till och med några gånger ibland använt den på havsöringen. Det kniper i asken och det fungerar det med. Men nu tar vi sjöfiske och vad flugan ska göra då är att den ska med hjälp av den här långa marabosvansen imitera den långa kroppen när den kommer simmande. Den ser ju nästan ut som en sån här mer attraktionsfluga, en sån här. Men det faktum är att det här är en imitation, den här kroppen här. För att när fisken, när den simmar så syns det inte så mycket detaljer utan det är bara stort fladder alltihopa. Men det är en fantastisk nymf att fiska med. Man behöver en bra krok. Jag kör en Gamakatsu 314 som jag tycker är stark och bra. Håller. Man ska vara beredd på inte nog med att man kan få stor fisk. Det kan också hugga fruktansvärt brutalt. Det här är ett byte som de gärna jagar i kapp. Och jag brukar använda ganska tjock tafs och inte ovanligt med 0,25. Och jag kör med en öppen linögla som gör att den kan röra sig bra. Som imiterar simrörelse. Vilket är viktigt. På den här tänker jag använda mig av lite speciella ögon utav glas bokstavligen. Och de har en lite speciell lyster. Men det mesta fungerar faktiskt bra. Vanliga kättingögon. Svarta. Insekters ögon är väldigt mörka och olivfärgiga som socker så att man kan ha det mesta. Även en svart tungstenskalle eller vanlig mässing fungerar också bra. Men på den här tänkte jag då att vi ska ta en lite flottare ögon då. Jag gör den ganska stor för det brukar jag använda på vintern. Under sommaren så använder jag ganska små. Då kan de vara storlek 10 och storlek 12. Men nu kör vi en storlek 8. Jag har två trådar. Båda är GSP. Den ena är 100 den och den andra är 30 den. Den här tjockare ska jag använda för att bygga upp ett parti där ögonen kommer vara. Det här är ju en tråd som jag varmt rekommenderar när man ska göra starka flugor. Det ska hålla så. En utmärkt ribbed också. Det är en del glömmer bort det, men det är faktiskt jättebra att förstärka sin fluga med den. Istället för en kanske silvertråd eller liknande så tar man den här istället. Man får hålla på lite grann när jag får linda några gånger och så får jag hålla på och pröva mig fram tills jag känner att det går lite trögt bokstavligen när man sätter på den här. Där har vi den. Ganska väl så. Så där. Vad ska jag göra nu är att jag lägger på lite limmer. Och limmet är ju givetvis att den ska sitta fast och klara av kastandet framförallt. Jag tror inte det gör någonting om ögonen är lite snea för fiskens skull. Men... Så, dit med limmet. Försöker undvika få det på fingrarna för då blir flugbindningen väldigt speciell. Titta, där var jag redan. Nu kör vi en gång till då. Så, det är mycket bättre. Där var den. Och så kan jag gå en gång till. Där har vi ögonen. Vad ska jag göra nu då? Det är det att jag ska bygga upp resten av den här kroppen. Och då börjar jag med att lägga en bindtrådsbädd. Och sen går jag tillbaka. Jag använder fortfarande den här tjocka tråden. Jag ska fästa in hacklet här nu. Hacklet på den här, det ska ju se ut som benen då. Så det är ju inte för... Det är ju inte något prål utan det är ju verkligen till för att ge en effekt i flugan då. Man kan välja, man kan ha olivfärgade rapphöna, man kan ha bramahöna, tycker jag fint.
prisvärt material. Coq de Lion är underbart, en otrolig lyster i sig. Men fjädrarna kan vara lite för stora. Så jag ska välja Brahmahönan här i första hand. Hade jag gjort den lite större så hade jag tagit Coq de Lion här. Så där, lilla hönan. Nu gör jag så här att jag tar och river undan lite material. Behöver inte ta alltihopa. Det finns flera skäl till det. Det ena är att jag får ett bra handtag att hålla i. Jag ska linda in den. Och det andra är när jag ska slänga sen så har jag allt på ett ställe. Om jag nu ska slänga, för det kan vara käckt att använda som dubbing eller liknande på andra flugor. Så. Vad jag ska göra här, jag ska försöka få den här fjädern till att peka ifrån mig. Den är lite mjuk i stammen, men jag ska nog gå där. Så. För vad som händer nu, det är nämligen att jag satt fast med krysslinning och sen går jag bakåt. Då har jag den monterad och klar nu. Och när jag binder så här och slår i den så fastnar jag inte i den. Hade jag haft fjädern emot mig så hade jag fastnat. Eller hade jag pekat framåt så hade jag fastnat här linda. Men i och med att den pekar ifrån mig, det är som en liten segel, så är den faktiskt inte i vägen, även om det ser ut så. Så, sen går jag bak och jag fäster in lite Marabou. Och Marabou då, det har jag lite preparerat här, man ska se lättare. Man kan se skillnaden. På ena sidan brukar vara lång och den andra sidan är lite kortare. Den korta sidan brukar jag använda till svans och den långa sidan har jag till kroppen som jag lindar åt. Så man ska plocka lite grann med sin Marabou lite. Och när man gör det då så ska jag komma med en fjäder som inte är förberedd. Då kan man se så här att fjädern har ju då oftast lite effekter ifrån färgning och så saker. Det som är här nere är inte så roligt att använda. Men vad jag gör då, jag tar en äldre sax, lite sliten. Den fungerar som ungefär min Marabou-avbitare. Jag klipper bort den här delen, den behöver jag inte. Det är lätt att slänga. Nu kan jag då komma åt och riva ner materialet där ner här. Och på den här då så kan man då se att det är korta sidan där och den långa sidan där. Nu tar jag ut av den korta, ungefär vad jag kan hålla med tummen här. På det viset. Och så gör jag en svans. Det här är ett ständigt bytande av fingrarna, så här, men det får man träna på. Klipper jag bort skräpet. Vi håller nypet här kan man säga. Jag håller verkligen tag i det. Går upp emellan fingrarna med tråden. Några gånger så här. Och sen lindar jag fast den på kroppen. Där har vi den. Nu har jag en Marabou-svans som är ungefär 1,5 kroklängd. Vilket jag tycker är ganska bra mått. Nu ska jag sätta dit det som kommer att bli kroppen då, en del av kroppen rättare sagt. Och tar jag lite mindre med material. En 10-tal strån. Så det motsvarar väl 5 mm ungefär. Tar jag dem. Kollar att de är bra. Nöjd med dem. Jag klipper av de yttersta spetsarna. Så fäster jag de här bak med spetsarna först. Så. Och där sitter de. Och nu är det dags att göra det lite besvärligt då. Nu ska jag byta tråd. Och jag gör några halvslag här. Sätter den. Så. Så går jag över till den tunna tråden. Och skälet till detta. Det spelar ju egentligen inte så stor roll tycker man i det här läget. Men skälet jag har till detta det är att jag ska använda den här som en ribb. Och förstärka flugan. Och då vill jag att den är tunnare. Då tar jag den. Så lägger jag fast den. Oj, den är glatt här. Sätter vi den så. Utanpå den andra. Så går jag bak. Nu kommer nämligen en av de här sakerna som är lite annorlunda med min fluga. Jag har märkt att naturmaterial är fina. Och jag älskar användare. Och kommer att göra det. Men man kan behöva lite lyster ibland. Lite lagom sådär. Så förutom ögonen här så ska vi skapa en effekt i kroppen. Vi ska bygga upp en underkropp som är lite flashy. Och jag tar vanlig flashabo.
gammal klassisk. Den här är ganska så stark. Det här är pärlemor kan man säga. Mother of Pearl i stort sett. Jag tar en 3-4 stycken. Ja. Håller en kort ända så här. Jag har en lång ända här. Jag går tillbaka med tråden. Hit. Och sen då så fäster jag in dem här. Med bara hjälp av fingrarna här. Som om det hade varit en bindtråd ungefär. Man startar och så lindar över egen part så här. Och sen så jobbar man bakåt. Det fick jag med mig fjädern i alla fall. Varför skulle jag säga att det här går bra? Nej, nu ska vi lösa. Och så bygger jag då upp en kropp. Och nu har man en möjlighet när man gör på detta viset. Det är nämligen det att jag kan spara en del sådana här strån om jag vill ha en flashig fluga. Även på utsidan. Men det är en smaksak. Nu tar jag tråden här och så binder jag fast flashet. Nu har jag en underkropp. På det viset. Här så här. Så. Nu hade jag den där materialet som jag hade fäst in tidigare då. Som ska vara kroppen. Nu drar jag det här lite försiktigt så här. Och så snurrar jag det ett varv runt bindtråden så här. Och så lindar jag det framåt. Nu hamnar det utanpå det här flashet. Så det syns inte speciellt mycket. Men jag kan lova er att det finns där. Och det kommer att synas när flugan blir våt. Och det är ju där fisken ser den. Så stannar jag där. På en liten slända skulle det här materialet läcka gott och väl hela vägen fram. På en sån här blir det lite värre. Men det är också lite grann min mening, för vad jag ska göra nu är att jag ska lägga till en liten effekt på den här. I form av att använda påfågel. Den här fantastiska påfågeln som har sån lyster. Och den har lyster även när den är under vatten. Vad jag gör här är att jag tar och fäster in. 3 strån blir nog ganska lagom på sån här stor fluga. Man tittar på de här fästena, nu tappar jag här också. Det är att det är mest material faktiskt mitt på ett påfågelhör. Det ska man tänka på när man binder så här. Den delen som är här är inte speciellt mycket material. Här är stammen och här uppe i spetsarna. Det här materialet är. Det är det här som är volymen och det är det som jag vill använda. Så det blir lite brutalt att jag klipper bort en stor del av materialet som är här. Binder jag fast det. Nu fäster jag framme vid ögonen och hacklet och sen går jag bakåt till Marabou, där. Nöjd med den. Sen tar jag och följer efter. Och då får man vara lite försiktig här. Så att jag tar och lindar. Skapar då ett thoraxparti helt enkelt på flugan, på nymfen då. Där. Och sen så fäster jag det. Jag kan ta ett varv. 2 var. Och så stannar man där. Klipper inte av det. Sen tar jag då en liten hackeltång. Så tar vi spetsen här. Och nu lindar jag då hacklet bakåt i glesa varv. Inte hacklet på samma ställe alls, utan man lindar bakåt precis som man gör på klassiska våtflugor egentligen. Laxflugor och sånt. Jag lindar bakåt tills jag kommer till där påfågeln tar slut och Marabon börjar. Och så fäster jag. 1 varv. Och 2 varv. Och sen går jag fram igenom hacklet. Och jag försiktigt liksom jassar fram lite grann här. Så jag inte binder ner det. Nu sitter det fast. Och det är förstärkt. Och sen då så avslutar jag flugan. Så där. Nu då så tar jag och tar av grejerna här. Jag går bara in och skär med saxen så här. Så. Så tar vi hacklet där. Tar det. Så. Där har ni det. Det fina med att göra ett sånt här glest hack är att det blir volym i det. Det rör på sig. Det syns väldigt, väldigt bra. Och jag har hacklet på samma ställe så finns det chans att det spretar lite grann.
Men det är smaksak. Då tar jag lite färg. Lägger mellan så. Vita tråden där. Och där. Sådär. En arbetshäst kan man lugnt säga. Fantastiskt roligt att fiska med. Och kan fiska med året runt. Tack för mig.